Jag kastar två tärningar och händelse A är åtminstone en etta. Händelse B är poängsumman 8 och händelse C är poängsumman 7. Och så ska jag bestämma sannolikheten för A adderat med sannolikheten för B. Så jag får helt enkelt då räkna ut sannolikheten för A först. Det är att jag åtminstone får en etta. Och det betyder då att okej. Okay, första tärningen visar en etta. Då kan den andra tärningen visa precis vad som helst. Och då kommer jag att befinna mig där. Eller att den andra tärningen visar en etta och då kan den första tärningen visa precis vad som helst. Och det gör att det finns 11 stycken sådana möjliga utfall. Den där kan ju inträffa när jag får en etta där och en etta där. Jag får inte räkna den två gånger så det blir inte 6 plus 6. Utan det blir 6 plus 5 som är 11. Så då får jag 11 genom 36. Så det är sannolikheten för A. Och sen då sannolikheten för B. Vad är det för någonting? Jo, det är då att få... Vad ska vi se vad det är? Sannolikheten B. Poängsumman 8. Och poängsumman 8 den har jag ju där. Där, där, där och där. Så sannolikheten för B då är 5 stycken genom 36. Så sannolikheten för, eller, sannolikheten för A adderat med sannolikheten för B är lika med då 11 36. Delar adderat med 36 delar. Och det här är då detsamma som 16. 36 delar så och sen får vi fundera på hur vi kan förenkla det här. Både 16 och 36 är ju jämna tal så det går alldeles utmärkt att dela både 16 och 36 med 2. Talet 16 går också att dela med 4 och talet 36 går att dela med 4. Så det här blir då 4 och 36, 36 delat med 4 är 9. Så sannolikheten för A plus sannolikheten för B det är 4 stycken niondelar.